Okay, tonight? Yeah, tonight. See you tonight. Okay. Ciao. God morgon, gott folk, och välkommen till Hoi An här i Vietnam. Vi har kommit på en cykel här, hyr en cykel för 13 kronor över dagen. Så vad ska vi göra idag? Ja, vi ska se vad Hoi An har att erbjuda. Jag ska cykla lite utanför Hoi An, lite landsbygd hoppas jag. Så häng med på en dag i Hoi An och runt Hoi An. Det blir en spännande dag. Jag tror jag ska till några ruiner, jag är nog på väg. Men vi får se. Så häng med. Vad är det, sopbilen? Avklart första dryckesstoppet. Det är en Pepsi och lite vatten. Och ja, nu är vi ute på landsbygden, det märker man. Livet är väldigt mycket lugnare här och folk är alltid, när man inte är där så har alla turister där, så är ju folk lite mer nyfikna. Även om de pratar inte ingen engelska, men de tänker bara, vad fan gör han här? Hur hamnar han här? Även om jag är inte så långt bort från Hoi An. Jag är typ bara, nu cyklar jag ju, så jag är typ en mil från Hoi An bara. Det känns som en helt annan värld än turiststråken i Hoi An. Men det är kul. Kul att se det lite annorlunda. Men vi fortsätter vår lilla dag här i runt Hoi An. Jag vill säga Hanoi, jag är inte Hanoi, jag är Hoi An. Hoi An! Yay! Vi kör! Nu kommer ett hus. Ja. Thank you.
Da. Välkomna till Maison Heritage Site. Ska vi se på lite ruiner igen på kanalen. Allt kul. Ja, det har cyklat typ 3-4 timmar. Ja, jag har pausat ganska mycket, druckit rätt mycket vatten och så. Och te, ja. Men nu så kör vi lite ruiner. Sen blir det cykla tillbaka. Kanske köra en lunch, har jag inte gjort den. Så häng med till maj. Baka här. Jag fick ta den här lilla shuttlebussen upp till templerna. Och vi har gjort de här templerna nu. Maison har vi gjort. Ja. Och nu är det väl dags för lunch. Nu är klockan 2 ungefär. Och jag har inte käkat sen frukost. Jag har druckit typ 3 Pepsi. Jag har druckit typ 5 liter vatten. Men jag har inte ätit något sen frukost. Så det är väl dags att hitta något att käka. Innan man cyklar tillbaka till mitt vandrarhem. Och det tar ju några timmar. Det tar ju kanske 3-4 timmar. Och nu är jag trött också. Så det tar väl ännu längre tid. Nu kommer de turisterna här i högar. Jag tror jag faktiskt... Jag kom ju precis till lunchen. Jag var här vid 12 tror jag. Så jag missade precis de här turisterna. Så det var skönt. Man var väldigt själv där. Men nu så kör vi lunch. Så häng med. Se vad vi hittar för lunch. Kanske där jag parkerar cykeln. Jag fick en
gratis parkering av cykel. Och där så erbjöd de ju väldigt mycket mat. Så vi testar att åka dit, eller gå dit. Ser ni, vi är tillbaka på cykeln igen. Ja, då var lunchen avklarad. För ungefär kanske 80 spänn så fick jag massa ris och någon biff och lite iced tea. En och en halv lite vatten. Och nu är jag redo för min cykelfärd. Tillbaka till tillbaka till vandrarhemmet. Och det kommer att ta mig ungefär förhoppningsvis 3 timmar. Förhoppningsvis 3 timmar tror jag ungefär. Om det inte händer något på vägen. Så det är ungefär typ 3,5 mil. Så jag har efter den här dagen slut så har jag cyklat 7 mil då. Ja. Så vi ses i Hoi An, ses vi i härnäst, förhoppningsvis. Men det går nog bra. Cykeln är $1 cykel, men den är stabil. Men jag ska avslöja i slutet av videon vad en shuttlebuss skulle kostat till Maison-ruinerna, eller Maison-templerna. Som jag var på nyss. Och se om man har varit dumsnål eller inte. Men man har fått uppleva landsbygden och det var lite det jag ville. Men i alla fall, jag avslöjar priset på en shuttlebuss. Om man inte orkar cykla i 3 timmar fram och tillbaka. 6 timmar cykling idag. Ja, men vi kör nu. Cykla. Chương trình hô hấp và trời và chiếc công phu đấy từ trường chiếc quốc gia thành phố Hồ Chí Minh cùng các trò chơi dân gian vui chơi lớn tưởng. Hello. Bye bye, good night. See you tomorrow. See you tomorrow, yeah. Tomorrow, yeah. Yeah, perfect. Yeah. Yes, vi är tillbaka. Jag är tillbaka efter 7 mil av cykling idag. Och nu jag började typ 8 i morse och sen sluta, vad är klockan nu? Nu är klockan 6:30. Jag har inte cyklat i 3 timmar, jag kanske cyklat i 6-7 timmar och har cyklat en gång. Ska se här. Så nu är jag tillbaka i Hoi An. Och jag lovade ju förut att berätta. Om man skiter ju och hyr en cykel för typ $1, typ 13 kronor var hyr en cykel för, så kan man
ta en shuttlebuss i den här Marison. Och då kostar det, vänta på det här, då kostar det $8. Och det tar en timme ungefär att åka bil dit. Ja, men man missar ju lite landsbygden. Jag fick ut där jag ville. Det är ju något som heter The Burning Season här i Sydostasien, framförallt Laos och norra Vietnam, vet jag. Och antagligen så är det här också, för det var väldigt mycket. De brände grödorna nu när det är så varmt, och sen ska det bränna. Det är ju nu är det slutet av typ högst värmesäsongen typ. Så regnet kommer ju snart. Regnet är ju på G. Om några, det är ju bara några veckor går då, så ska det bara spöregna. Men ja, jag tyckte det var en ganska jobbig dag att cykla. Men det är lite givande att cykla långt på en skitcykel. Alltså efteråt, det är jobbigt, men man känner att man har gjort något med kroppen idag. Ja, men det var denna dagen. Hello! Det var denna dagens lända. Och ja, det är inte så mycket mer att säga. Jag ska käka något, duscha ska jag göra. Helt genomsvett. Jag har druckit 5 säkert lite vatten och pissat upp en gång. Då. Så kan jag tänka vart det är vattnet har tagit vägen. Ja, men vi säger nog så för denna gången. Så ses vi på Jan kanske i nästa video. Eller så ses vi i något som heter Hue tror jag. Hue. Det ska också, det är ganska nära här. Men ha det bra till dess. Och glöm inte att svettas i sommar om det blir riktigt varmt i Sverige. Så är det bra. Ciao! Hello. Hello. Yeah, exactly. Thank you. Thank you.